Tjabba, alla ni som frågar om jag var med i Idol. Ja, det var jag. Och det var jag som sjöng Ring Ring. Och comebacken. Ja, jag har sökt 4 år efter det. Men allting visas inte i tv. Och den här gången visades inte jag i tv. Men det är 2006 jag blev känd för. Och det var ungefär 13 år. Så nu vet ni att det var jag. Hej alla fans, eller vad man nu får säga. Ni som håller på och skriver att jag ska sjunga Ring Ring. Varför ska jag göra det? Det finns ingen anledning. Om ni kan ju sjunga med mig. Och ni som skriver Ring Ring. Fine. Ge mig numret ska jag ringa till er. Och ni som skriver Legend. Om ni nu menar det. Och ni som undrar vad jag sjöng. Så var det 2006. Ring Ring. 2007. En Ebba Grönlåt. 2008. Halleluja. 2010. Nio pojkarna som busar. Och sen så, ni som håller på att skriva Ring Ring. Ah, det är hon! Ja, det är jag. Så, vad är problemet? Tja. Jag vill veta varför jag inte går vidare. Därför att du sjunger som en telefonsignal. Va? Ja. Du har en väldigt gäll och pipig och nasal röst. Och du sjunger ganska falskt. Mm. Nej, ni kan inte mena allvar. Jo. Nej. Det som låter bra i en enas öra i era sammanhanget låter dåligt i något annans öra. Tack för att du kom. Skulle ni kunna göra det här bättre själv då? Ja. Lilla Anna. Du är här och söker jobb som popstjärna. Och alla vi fyra jobbar på ett eller annat sätt med människor som är popstjärnor. Eller som blir popstjärnor. Och vår samlade bedömning är ärligt att vi inte tror att du har det som krävs. Nej, för vi tycker inte, lyssna färdigt bara. För vi tycker inte att du sjunger tillräckligt bra. Nej, och det är ingenting vi hittar på. Det tycker vi. Ja, men då tycker jag att ni skulle kunna göra det här bättre själv. Men fast vi söker inte jobbet som popstjärna. Är du med? Nej, men ni kan inte heller sitta och säga att du sjunger falskt. Men du gör ju det. Nej, ja, men ni kan inte göra det, för kan ni göra det bättre själv ska då? Ska jag sitta och bedöma ja. För er då? Ska vi ljuga för dig och säga göra det? Jag skulle kunna sänka den om ni skulle sagt det innan jag skulle börja. Ja, men sänk den. Sjung den en gång till och så sänker du tonarten. Mm? Allting är så tyst mot för. Ingen knackar på min dörr. Och det som lockar mig, det frestar inte mig som det borde. Ingen tror mig just nu. Ingen annan, bara du. Åh, ring, ring. Bara du slog en signal. Ring, ring. Tills när den är så total. Ring, ring. Skingrar en oro som mal. Om jag fick en signal tog jag ett språng. Hjärtat gjorde en volting dong bing bong. Om du ring, ring, ringde en endaste gång. Men lilla älskling, lyssna, du sjunger inte bra. Du gör inte det. Det gör jag visst det. Får jag fråga, var du nöjd med tonarten den här gången? Eller vill du sjunga en ännu lägre tonart? Ni får prata med ja. Det är jag. Jag ska hålla var upp dörren med tonarten? Du hade rätt i en sak, Anna. Och det är att jag skulle göra ungefär lika dåligt som du. Så jag skulle inte kunna stå där och göra det du gör. Det är inte dåligt. Det är riktigt dåligt, tyvärr. Och en sak som är jävligt klart för dig, jag kommer komma tillbaka. Kom igen nu, det är fler tillbaka. Som väntar som vill funga som kan göra. Jag kommer komma tillbaka. Mm. Kan ni ge fan på. Så, hej då. Den var gud, det där lämnade mig. Jag sjunger varje dag. Den är fucking jävla kuk, jury! Leverantörskompaniet.